skulle vara. Då kör vi gubbar, tagga till. Ja, jävlar. Jag är går, det någon som är... Ja, ja. Är det någon som har kört CS på länge? Nej. Ja, jag har kört ganska mycket idag i... Åh, i... oh, fy fan. Jag har inte kört i år, tror jag ens. Nej, samma. Eller jag har kört det för lite länge. Jag körde typ Team Classic Offensive igår. Ja, det här kan vara mitt global game. Va? Kul att man får gå an när man kollar alltså. Jaha, jag tror det var du som var gul. Ingenting bra. Ja. Bomberna. Två, en till main. Ser ingen mid. Bra, bomb go. En vänster till main. Oj, två inne, två inne. Två till. Med. Tryck död. Tryck till, tryck. Nej. Sista main. Nej men shit, vad silver. Kort. Tack för lov. Varför jag körde med uspen? Vad i hevrig? Tror du en riktig silverspray där alltså? Fan, det där var jag inte beredd på alltså. Kolla den här. Den andra flashen kom bara såhär. Grab your gear and let's go. På den andra flashen. Första flashen var värdelös. Den försökte två. Throwing smoke. Laying down. En inne, två inne, eller ja. Två, två. Hold down. Kan vänta på oss, okej, okay. Här, kör. Nice. Oh. Nej! Det är så där, bra. Nice. Nice, mate. Det är som att cykla. Bara ligger där. Ja, man ramlar av hela jävlar. Nej! Ja, nu kör vi. Jävlar vad jag missade min nail. Lugnt på. Vänt. Eller var det jag vi? Jag tar. Är vi? Bra bubbar. Ja. Enkelt. Baita honom. Med min smoke. Jag kommer nog köra en AV på B, tror jag. Matte. I dumpen. Jag råkar köpa bisa för. Jag kommer inte underblock. Yay. Eller laying down smoke. Throwing flashbang. Fire. Nej, vad ser två med, två med under vent. En under vent, så en under booster. Vi kör på lite. En under eller vent skada. Bomba här. Sista vänt, bra. Bra gubbs. Bra gubbar, ska vi ta en till AV eller? Din smoke failade i mitt bil, så du vet. Gör den? Ja, ah, den var för lång. Ah, jag får inte spela på länge, så jag vet inte fan vad jag gör. Not blaming you. Pej, vill du ha AV mid eller? So you don't cast a spell. Ja, köper den. Adoy. Jag ska peeka B, så don't block. Eldar höger på. Åh nej, jag tror jag fyller igen. Fyller igen. Våga pika. Mycket B, eller mycket A. Eller en till. Ingenting B. Jag lägger rot till A då. Minst två, två. Ja, jag stannar B. Nu är vi fyra på A, grabbar. Tryck. Kommer A, det verkar vara. Bra. Super. Main, jag... Fuck! Sorry. Tryck. Han är tryck, va? Han är av mig, va? Eller? Nej, jag undrar det. B-site, plantar. Skämta. Nej, nej, nej. Kom in här. Vänta, jag tror han är ut... Nej, han är höger sida. Jag flashar, jag lägger flash vänster. Jag kommer bakom. My god, vilken snabb flash. Oh, jävlar, man har tjocka. Jävlar, man har tjocka. Däck så på han är bara. Kan jag få dropp? Ja, jag kan lägga, jag lägger. Ja. Här, nej, det är lyckligt att köpa den. Pappo, kan du gå direkt till höger så kan jag peka med. Yes. Let's move out.
Men. Den. Är boost. Ja, extra boost. Boostad. En är förbi, toxic. Jävlar vilken choke. Två utanför B. Kommer upp, kommer in mot B. En är första B-site. Ska jag rota? Ja, död, en död. Du dödar den andra på B. Ja, oh. Ah, nej, man boostar, boostar, boostar. Jag boostar. Kommer den. Kul, ah. En mot check. Glider den in eller? Killa. Jag gick mot T-spot tror jag. Du kan killa, killa. Ja, ah, jag stannar, connector. En var mitt, han eldade. Palle! Ah, jag stannar bil bara. Mot B. Ja, det är B, det är B. Den där smoken är så jävla bra alltså, man lägger den på sites så. Ja, man kan ju röra sig lite mer då. Är någon som vill av eller? Ja, gärna här alltså. Längst fram. Men de droppar det. Rör. Kan också lägga. Hej, fick jag någon? Ja, det var en. Ligger på Xevra. Ni som på event eller? Leps. Ja. Leps så. Jag rotar där. En dörr. En dörr. En main. Dörr. Dörr ding, eller dörr ska det fel. En var main också. Main vänster. Åh oh, shit, jag vill stanna på main. Tre där, en sight. Ja, sight där, två bakom smoken. En är fork. Fork fortfarande tror jag. Jag har rottat. Men. Ja, de har typ backat. Backar då! Vänt, B, B. Tysta B också. Nice. Nice. Assa. Bra jobbar. Jag kan ta droppgrab annars. Jag droppar. Jag har fan en riktig egen. Måste ha 15 000. Jag har inte råd att droppa. Nej, det är sant. Hej, Twitch. Tänker inte stötta er med en jävla sos-bidrag. Losey. Oh, choken! Det är tre main. När man får skalle, alltså, det är dröm. Är de ute av, eller? Ja, de gled... Borta glid in, alltså. Nej. Jo, två inne. Flasha sajten. Kuk. Ja, sajt. Till sajt. Hjälp, hör du bara. Åh! En är klonkad. Eller? Nej, ja, förlåt. Ja, det gör. Nej! Var det sista också? Ja, det är så. Glöm bort dem att spela helt alltså. Kan droppa. Nu kan jag inte droppa. Yes. En till där, en till. Ja. Lägg en flash. Han close. Han är vit.
Mycket bra gubbar. En till där. Ah, en till, han är låg. 50 HP. Flashbang. Ända då, jag är 12 HP. 150 HP totalt har de. Deploying flashbang. Ja. Laying down smoke. Mot B. Har ni sett dem eller? En är toxic. De går mot A. Ja, jag släpper B alltså. Vänster sida. Vänster sida min. Jag kan posta dem. Sist är säkert det där soprummet eller något. Deploying flashbang. Main. Han kliver in. Han är på sidan. Jag ser free-tick. Ja, bubbar. Fuck, vi missar. Lägger av den. Vet inte. Ja, av. Jag är här, boy. Jag är ni. Jag kan droppa en av för en AK. Jag vill inte ha av, bara om vi skulle spara en av. LOL. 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 Jag vet gärna vill ha. Jag vill ha. Igen alltså. Flera. Ja men bögen. En med. Vänta, oh shit, vänta för andra hållet. Ja. Vart en dålig spray effekt för oss. Pinsamt. Han är main, oh main, långt bak. Åh oh, herregud. Bra där. I'm ready. Roger that. Thanks. Jag har lagt tre runder. Let's go. Lägger ut direkt. Snyggt. Ja, vänta, va? Hur kan... Ja, två i... Minst in... Minst två inne. En är close side, höger. En är kvad. Kvad. En backward av mig. En dör. En till pluck, en till pluck. Ja, vart fan var han? Jag har ingen aning. Såg han inte. En dör och en truck, tror jag. Ja, truck och fork och dörr. Is ja, oh, lolla, han kutar runt. Vad fan gör de här? Alltså, vad dörr? Måste kuta runt. Haha, hela gången. Kan någon droppa? Nej. Hehehe. Jag kan lägga. Ja. Vart? Hehe, when I got a last quick drop. Du, droppa after dirten. Droppa honom. Fast, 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 fast. Ja, vad fan. Vad ska vi ha?
Ja, han är redan där uppe. Han pussar. Men jag skämtar den. Skadade 60. Mid. Två ut mid. Minst. Siktar till under boost. Döps av mig. Kan ha gått tillbaka. Oh. Alltså så är han fucking höger. Jag chansar på att det är Aro. Ja, smoke on. Oh my god, alltså hur... Spring ut på flash. Jävla tomfint. Han har först gör det typ 10 gånger. Noll ställer vi. Gul, kan du droppa en M4? Grön. Jag kan droppa. Typ. Sätter mig äckla i smoken nu. Fäll mig när du vänt. Seps av mig. Oj, jävlar, jag fick det. Minus 50 boxer. What? 97 skadade av mig. Jag såg inte mig. Alltså det där. Vi missar. Ja, men. Hitta tryck. Nej, gå mot site. Inne site redan. 2B då. Nej, 2A. En quad, en site. Oh shit. Bra. Nice. Jag log. En AVP från B också. Nej, det var bara en här. De är okay. B då. De är B, de smokar B. På hans jävla... Oh! I got it! Oh, jag är så jävla dålig. Jag glömde helt bort hur man spelar alltså. Nej, jag gör inget. Sista runda, nej. Jo. Där... Ja. Mälde av hela kodet. Ingen är utanför. Ja, de är över dem. Två sajt. En till insight. Sandplant. Och en dörr. Bomb sajt. Dörren. Nej! Han haxade ja, min dörr. Vad jag skulle haxa honom. Skada 19. Vad skadade de? Bomb lägger av sajt. 0. Du var på sajt eller? Han var dörr. Bak what? Mot bil. Han har bomb. Han går offside, Biken alltså. Det var rakt i huvudet. Boykotta digen för alltid. Boykotta digen. Nu vinner vi. Jag hookar lite kanne. Jag måste köra Aron, du har planer. Ja visst. Jag smokar crossen. Jag har två år squid. Shit, någon har ju fnatic sprayen. Va? Fan! Oh shit! Nöre! Ta closer. Ja, det var dum bra. Nej, oh my god, fail alltså. Quad one. Jag fucking dör! Sight.
jag är ju så jävla en höga, bra. En höga, en höga. Nej, hey, jag flashar mot bil. Ah, fortfarande höga. Oh! Ur dem, och bo. Höga! Oh! Han har huvuden, han nippar huvuden, nej. Nice. Oj, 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 oj. Oh my god, jag kan inte träffa en så smoke. PJ jävla. En sån bra sak kan jag. Drog igång, Fnatic. Visa Fnatic-sprayerna. Aj, aj, aj. Oj, oj. Wow. Fan, jag vill ha nipp-spray. Kan hon lägga en boost? Ja, jag kan lägga boost. Boostmaster. Boostmeister. Nej, ingen som vill ha boost. Alltså. Jo, jag vill ha boost. Nej, men lol, så var han vänta. Tror han? Flasha mitt. What? Vilken mindfuck. En socker. En i väntrum. Socker. En kul socker. Brön, gå på. Men, varför köper jag ens det där vapen? Nej. Han är inte låg där. Har du bomb? Har jag bomb? Har du på boost här? Han sitter där knivspotten sen. Bakom, ja, bakom oss. Ja, sista där. Sista väntrum. Vänster. Kuta av. Sista väntrum. Ja, shit, vad bomb vi? Det var han och jag. Alltså, jag älskar att mitt 1050... Planta här, rakt fram. ...skadade 64. Här, du söker. Shotar. Ja. För 5. Åh, jag var mycket närmare än det här, så jag blir fastad alltså. Oh my god, jag måste köra deathmatch efter det här alltså. Nej, vi ska köra classics alltså. Fan, vill jag ta en till gurka? En till lämna. Jag bara spraya först. Du blir global av ingen anledning då. Nej, jag blir global kanske. Men jag ligger fast sist nu, det är det. Jag har aldrig legat först när jag är med i gamet. Holy shit. Sen. De pushar B, va? Ja, fan. Två stycken pushar B. Ja. B. Ja, den är höga. Den är höga. Jag tog ena som var utanför B. Jag vet inte fan om det var någon mer. Checker sista. Toxic, toxic. Han har bomben alltså. Den lilla tjono. Lilla tjono. lilla tjono. Ah, okay. Oh, wow. Shit, vad skjuter du i skallen alltså. Bagge, bagge. Lite nivå. En dropp eller? Ja, gärna. Jag droppar två. Det gör du kört när picken grejen. Var den lilla? Picken? Ah, hejden, nej, hejden. Jag orkar inte. Kul, det var sprays. FD, det är fanboy. Man kan inte, alltså jag vet inte, kommer man inte ha så fancy lag i den här? Flash B. En på side standard. Han är öppen för regular. En till B, vem? Kan ni flasha upp den? Jag kan glida. Nej, fy fan vad dåligt. Nej, ofta du för. Nej, fuck vi ingen man. Vem väntar? Alltså sista måste vara mid alltså. Vadå? Var det mainar? Bra gubbar. Jag har global! Ja! Är det så? Ja, vad fan? Måste jag vara redan global? Jag med. Vart ni? Nej, jag var redan global innan. Vad säger ni? Vart ni global? Vad hände? Ja, jag är global. Jag fick ranken. Nej, det står det. Global elite. Du global? Bäst i världen står det för mig. Shit, vad coolt. Jag kan inte global. Jag fick KYS. Fy fan, vad fan kul att lira lite kontuspunk alltså. Ja, för fan.